jättemycket välkommen till Söderskolan, Erik Sade! Kan jag få ta en bild med dig? Alltså, Erik Sade kommer till er skola. Vad tycker ni om det? Jättekul. Jättekul också. Jätteroligt. Blev du överraskad när du såg att Erik kom ut på scenen? Ja. Hur var känslorna då? Alltså, att en skolan tar hit honom. Och att... det är alla som får träffa honom så här helt själva på skolan. Eller i De har ju den här samma tendens som jag. Man är lite för ärlig ibland. Och tack. Och då... ja, men det är bara kul. Alltså, då. De undrar saker ju. Det förstår jag. Och det gjorde jag när jag var i deras ålder. Men det viktiga är att de här grabbarna känner att allting är möjligt. Det spelar ingen roll vart man kommer ifrån. Så är det. Allting är möjligt så länge man vill det själv tillräckligt mycket. Gillar ni Erik Sade sen tidigare? Alltså, jag gillar honom jättemycket, hela tiden. Jag gillar honom när han släppte ut Manboll. Ska ni se finalen i Melodifestivalen när han är med? Ja, jag hoppas det, tror jag. Ja. Vem kommer ni att rösta på då? Erik såklart. Erik såklart. Ja, tack så jättemycket!